stäng den där. Stäng den. Maria, stäng. Och låt honom vara. Försiktigt. Maria! Vad? Ska det vara ut här? Det är farligt. Oh my god, nej, han är livsfarlig. Aj, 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 aj. Oh my god. Nej, men han är inte bra. Kom in. Vet du, alltså. Marcus, akta hans ögon. Bass. Aj, akta han. Ta upp han i skisen. Men vad som röda på min rygg? Alltså, han kommer ju illa sig. Alltså, vad? Du med din kom. Aj, aj, aj. Aj. Oh my god. Akta, akta. Kom till mig. Kom till Abla.